Hallå publiken! Nu jädrar ska det bli allsång. Ni som sitter där hemma i tv-sofforna, res på er här ikväll publiken. För det här är allsång, och den här tror jag ni kan faktiskt. Och är det så att ni inte kan den mot förmodan, så är det faktiskt på sidan 31 i allsångshäftet. Men den här ska ni kunna. Samla mina tankar i ensamhet innan jag går ut. Trodde jag var smart när jag gjorde slut. Publiken!